Hej, jag heter Erik och jag ska visa hur man gör en tryline-knut. Du börjar med att stoppa in snöret i genomhålet där. Och så gör du en gång till så att det blir en ögla. Sen så stoppar du in lillfingret så att du håller koll på vart du har öglan. Där har du åt lite. Virar den ett varv. Två varv. Tre varv. Fyra varv. Fem varv runt. Sen har du två öglor. Nu. Då stoppar du in snöret igenom båda öglorna. Drar åt lite grann. Så att det blir mer rakt. Och sen så drar du åt hårt. Sen tar du en sax och klipper av den överblivna delen. Och då är du klar.